Det räcker med medaljen, va? Det är fem plus den fyra. Jag ska visa ett eget hörn och vänta lite. Den fyran på sist. Han får på sist. Ja, det var jag som har ordning på grejen nu. Vi måste lära oss av fyra. Vilken swicker line han kör då? Är det singelversionen, originalet? Kör lite party mix. Party mix. För den. Fan, ser du partymixen? Den. Tippa. Bra, tippa. Ölvar. Ja, upp på stå, boys. Upp på stå nu. Ja, nu får jag. Nu är du värdig. Ja, jag är boys. Säga något ord bara. Det är så jävla härligt att vi kan vinna matcher på det sättet vi vinner idag. Det är jävligt starkt att komma in i matchen. Vi börjar den lite dåligt. Barre går sönder. Sen växer vi in och tar över matchen. Och sen vinner vi på ett jävla disciplin och tålamod i sista. Jag är sjukt stolt över det idag. Vem har tavlan? Hemma boys. Riktigt jävla stark insats. Speciellt efter det som hände med Barre. Vi sa att vi skulle ut och vinna, fan. Jag tycker att vi är riktigt jävla krigarinsatt. Tim Eriksson, bra block i slutet. Tim Jul, bra jävla insatt. Tillbaka i kassen. Men Dalle, din. Ja! Taking an English, you got an answer. Thanks for this, Vedda. A lot of other guys deserved it today, but I appreciate it, and it was a great team effort, and fucking keep leading us, the line there, just keep leading us and we'll follow. We gotta go a long way this group. Ja, Anton Medin, två mål idag, blytung seger, krigarinsats, hyllningar, skador, hur summerar du den här matchen? Ja, nej, men det blev ju... blev ju en bra kväll trots allt, även fast det som hände med Hartman och även inte vår bästa inledning i matchen heller. Men vi har en riktig krigarinsats idag och det är riktigt kul att vinna med tanke på att hyllningen till Dahlén också. Ja, din kedja fortsätter producera. Du skickar in två mål idag. Berätta dig, vad är det som stämmer så bra med er line just nu? Nej, men vi... vi försöker jobba hårt på att göra enkelt, spela på rätt sätt, så vet vi att vi kommer skapa lägen. Fille och Anton är två riktigt bra hockeyspelare och som gör det lätt för mig, och jag försöker jobba så hårt jag kan för dem, så att vi försöker bara göra rätt för oss. Ja, det är inte så många matcher kvar av grundserien nu. Nästa Örebro hemma. Alla poäng är ju blytunga nu. Vad säger du själv om slutfasen här på serien? Vad blir viktigt för er? Nej, vi ska fortsätta som vi har gjort här sista tiden. Vi har ju följt fokus på topp 6 här. Jag tycker att vi har tagit två riktigt starka vinster här efter en tyngre match mot Modo. Så att, vi ska bara fortsätta och spela vårt spel, och då vet vi att vi är starka. Ja, då laddar vi batterierna inför tisdag, så kör vi på då. Jajamän, tack.